Gunnar, du har ju varit arkitekt hela livet. Det syns inte minst på det fashionabla huset. Och du är väldigt förtjust i halmtak. Ja, för det första så är det inte halm utan det är vass. Det är en viss skillnad, framförallt när det gäller livslängd och sånt. Men många förväxlar ju detta. Så att det är ingen större katastrof att säga halmtak. När kom du på att du skulle använda det? Ja, man kan säga att vi kom egentligen på det samtidigt, både Ann-Kristin och jag. För att vi var på rundresa i Danmark och såg då flera exempel på just vasstak. Och framförallt, vi fick syn på ett pågående tak, en pågående takläggning utav ett vasstak. Och jag klättrade upp på stegarna där och slog mig i slang med gubbarna. Det var inte det enklaste att prata med dem, men i alla fall, jag höll balansen. Och fick reda på hur det gick till och sen frågade om de hade intresse att komma upp hit. Och de var helt pigga på det, så att då beslutades det här vasstak, kan man säga. Ja, det är ett originellt hus och det är mycket att se på i ditt hus. Men din hobby, det har varit tåg. Varför tåg? Tågentusiast. Ja. Ja, varför? Det kan man undra med mycket som händer här i livet. Men jag har faktiskt haft det här speciella intressen ända sedan, ja, ska vi säga att jag var 3-4 år. Och sen medvetet har det varit intresse som har legat mer och mindre uppe i ytan. Men den här varianten utav tågbyggeri, den är naturligt nog lite senare i livet, därför att det är lite mer avancerade grejer det här. Kan det ha varit så att du såg frustande ånglok i Torsby när du växte upp, eller? Ja, naturligtvis har det haft stor betydelse, för det fanns ju inget annat i Torsby än ånglok. Och då var jag inte särskilt förtjust i ånglokerna. Då var jag mycket mer fascinerad av ellok. Men på äldre dagar så har det verkligen blivit ånglokerna som ligger först. Hur många lok har du? Ja, hur många? Ja, i den här skalan har jag 5 stycken. Men jag har lite andra också, i andra skalor. Hur många av dem ånglok allihop, eller? Ja, det är väl, om vi säger, de riktigt små, de ånglokerna är elektriska. Det är ju lite tokigt, men så är det ju med till exempel Märklin och allting sånt. Det är ju elektriskt drivna ånglok. Men de här går ju med ånga, eldas med stenkol och allting på det verkliga viset. Du har byggt det här alldeles själv. Du gör allting på det. Du köper inga färdiga delar. Nej, inte egentligen annat än material. Rent att jag köper de materialdetaljer jag behöver, som plåt och stål och rör och koppar och allting sånt. Nitar och skruv. Men jag tillverkar hela loket helt och hållet själv. Jag har ju svarv och fräs och sådana maskiner, så att det är inte så omöjligt. Hur många timmar, jag menar, har du lagt på det här? Jösser, det kan inte jag svara på. Jag har hållit på i 35 år i varje fall, och lite till kanske. Just det här nu med live steam, som det här kallas i kretsarna. Jag har aldrig räknat på timmar någon enda gång. Hur mycket räls har du i trädgården? Ja, det är 1/4 kilometer brukar jag säga, för att det ska låta lite längre än 250 meter. Men det är lite växlar och det är en vändplatta. Ja, det är det. Det är ju de tillbehör som behövs. Alltså det är växlar som är drivna med servomotorer och reglerade från ställverk då, tillsammans med signaler som läggs om samtidigt som växlarna läggs om. Och vändskiva med lokstation, som det heter egentligen. Det är slaggbrygga och steambas och vattenhäst och ja, det som behövs för att driva ett lok.
länge sedan du körde och så kom du igång och körde nu igen. Men det var lite som krånglade i början. Vad var det som hängde upp sig? Ja, det är alltid lite vanskligt att starta ett ånglok när man är så att säga ringrostig. För att man måste ha alla ventiler rätt inställda och fläktdraget rätt inställt och allting. Och det kan ta lite längre tid än vad det normalt skulle göra om man har allt så att säga aktuellt. Det är inte bara problem med panna och maskin och lok utan när tåget rullade ut först så var det problem med allt. Det började med en urspårning. Ja, det är något som kan hända. Det ska normalt inte hända. Och det, när man har allting i full drift, som man säger, då är det helt okej. Men nu är det så att det är 3 år sedan jag körde. Och varje säsong och varje vinter och sommar omväxlande så blir det ju vissa förskjutningar. Det är bara fråga om millimeter här. Det måste noggrant gås igenom och det är ganska stort jobb och det kan vara så att man, jag provkör visserligen med vagnar och sånt och det går bra, men det kan ändå vara så att det är någonting i precisionen som slår fel. Jag trodde nästan att du hade gjort det där avsiktligt för att skoja med Banverket, för jag har ett problem med framkomligheten. Ja, vi kör ungefär i parallella linjer kan vi säga. Men sen gick det ju väldigt, väldigt bra när det väl hade kommit igång. Då funkar allting som det skulle. Ja, visst. Det går bra. Sen så är det klart att det här var ju bara en episod under en dag. Men en normal körning, den pågår egentligen fler än en dag. Det är så att det behövs ta en sångare till exempel, eller musiker eller vad som helst, som inte har rört varken rösten eller instrumentet på 3 år. Det är samma sak, det behöver en viss intrimning. Så nästa gång då kör du 3 dygn i sträck? Ja, innan ni kommer. Gunnar, när du kom till den här platsen, då var det ett sommarställe, eller? Ja, just det. Det var det. Hur länge sedan är det? Ja, vi köpte tomten, kan man säga, i just september 1971. Så att det är alltså mer eller mindre exakt 40 år sedan. Det är ett fantastiskt hus du har skapat. Var det ett drömprojekt för dig? Ja, det kanske inte är rätt ord. Men för att jag har sysslat med så många projekt så att vad som är dröm och vad som är verklighet och så till det ena och det andra, det är svårt att säga. Men jag gjorde ett förslag till det här huset då. Och naturligtvis gjorde vi det här tillsammans i stor utsträckning. Ann-Kristin har varit med i många avsnitt. Men det här var det gemensamma resultatet, kan man säga. Det är många små finesser som du har skapat. Både trappan upp till ditt arbetsrum och fönstrenas inplacering direkt i väggen. Du berättade för mig att det gjorde att man fick ett helt annat intryck av landskapet. Ja, när man inte har karmar i väggen som i vanliga fall. Nu är det karmar i det här huset, men det finns andra, ja även i det här avsnitt, där glaset är direkt inmurat i väggmurverket. Och det har den effekten, kan man säga, att man får ingen naturlig gräns till mellan inne och ute. Utan man kan känna sig som att man faktiskt är helt och hållet utomhus fast man är inne. Och sen så i köket, och jag vet inte om det är vardagsrum eller tv-rum, är det en stor öppen spis som läker ihop allihop? Spisen är centralpunkten i planlösningen. Och då kan man säga att
vardagsrum, matrum och kök innesluts i en gemensam kåpa. Så att den följer med var man än befinner sig i huset, kan man säga. Sen ditt arbetsrum, där sitter du direkt under vasstaket. Ja, då, det kan jag säga att det gör jag. Det är egentligen bara att just där jag sitter under kuptaket, där har jag spänt vit lakansväv ovanför för att få ett ljus som är mjukt och fint neråt. Men i övrigt så är det vasstak. Och det är ingen dålig utsikt då från ditt arbetsrum? Nej, det är farleden in till Karlstad. Rätt ut. Vad är det som, om du själv skulle säga, vad är det som du tycker har varit allra mest lyckad? Du är ju arkitekt och i din egen fastighet. Vad har du lyckats bäst med? Ja, du ställer sådana frågor som är nästan omöjliga att svara på. För att jag tycker att helheten är i den utsträckning som jag kan se på detta. Ja, det är svårt att särskilja någon detalj som skulle vara särskilt lyckad. Det är ungefär i samma värderingsnivå. Har jag rätt när man säger att det som jag tycker är fantastiskt är att du måste ha studerat hur tomten ser ut och så har du byggt ett hus som harmonerar ihop med den? Ja, det kan man säga att det är en viktig detalj, därför att huset ligger ju praktiskt taget i vatten. Strandlinjen, och det syns ytterst markant ifrån sjön. Men för att dämpa intrycket, så just där kommer vasstaket in i bilden som en viktig detalj. Det är de mjuka formerna och det är färgerna som faktiskt finns också i bergavsnitten som följer huset hela vägen mot sjön. Jag måste fråga en aktuell fråga. Nu när vattnet stiger i Klarälven och i Vänern, det ligger ju väldigt lågt. Är du någon gång rädd för det? Nej, inte nu. Vi upplevde ju den här enorma översvämningen som var år 2000, alltså 99-2000. Och då fick vi Vänern ända upp på gräsmattan, kan man säga. Men huset stod torrt på berget. Så det var inga problem så. Det var lite problem med spåren på järnvägen. Men det var ju reparerbart. Men nu utgår jag ifrån att de har det här vattenläget under bättre kontroll än sist. Så jag tycker inte att jag känner mig ängslig. Du är ju en man i mogen ålder, men du litar på myndigheterna. Ja, det kan ju vara beroende på vad det handlar om det. Men just när det gäller vatten så kan det väl vara i varje fall nästan en fördel att inte bekymra sig, för man kan inte göra någonting åt det.